Ja, det var jag igen. Nu ska jag läsa ett brev från Mikael från gruvan. Men nu är det inte från gruvan det handlar om, utan det handlar lite mer om hans uppväxt, tror jag. Vi läser så får vi se. Den här platsen tar mig tillbaka till min barndom. Jag är på väg nu med mina föräldrar och bröder till min mormor och morfars sommarstuga Bäcktorp utanför Götlunda. Nu är vi framme i Götlunda och svänger av den stora vägen och har bara några kilometer skogshög kvar innan vi är framme hos dem. Men som alltid är det dags för det obligatoriska glassstoppet på macken innan vi åker den sista biten vi har kvar. Jag och mina brorsor springer snabbt in på macken och letar upp de största glassarna som finns. För det är det enda som gäller, störst är godast. Färdiga och nu fortsätter vi och stämningen är på absolut topp nu med magarna fulla av glass. Skogsvägen blir bara smalare och smalare ju närmare vi kommer slutmålet, så nu vet vi att det är nära. En vänster sväng på in på sista skogsvägen innan vi är framme och vägen blir ännu smalare. Stenmurarna börjar resa sig på båda sidor av vägen. Ju högre stenmurarna blir ju närmare är det, det vet vi. Smågrabbar av och stämningen, längtan efter att vara framme växer. Nu är det bara en liten bit kvar, kanske ett par hundra meter. Då stannar pappa bilen och vi andra går sista biten till torpet. Vi plockar smultron och trär upp och de små på grässtrån och det finns mycket av dem, så det är många grässtrån som rycks upp den korta biten som vi har kvar. Nu är det bara en kurva kvar innan vi kommer att se huset och en alltid välkrattad grusgången. Japp, där står hon som vanligt på trappan, våra mormor på och vinkar och sina barnbarn som just kommit inom synhåll för henne. För henne så är de vuxna inget och vi allt ljus i den stunden, inget annat existerade i hennes liv just då. För där kom hennes tre små guldklimpar. Efter det senvårdiga mottagandet från henne så fick vår morfar ge oss en välkommande. Och det var så allt det gick till. Sen var det dags för en sedvanlig fikat med nybakade bullar och hemgjord saft i trädgården. Det här var för länge sedan, men jag kommer ihåg det som om det vore igår. Lukten och smaken av hennes matlagning och brödbak inifrån köket. Men det finns en annan lukt och jag är väldigt välkommen ihåg. Lukten av fotogen. Vilket kanske låter konstigt idag, men så var det. Fotogen var just det som användes för att värma och lysa upp hela huset och det är väldigt speciell doft. En annan lukt som speciellt fanns i köket var doft av eld som användes i vedspisen. Det fanns också en modernare version som gick på gasol. En doft som klistrade i mitt minne är doften av eller lukten av radar som alltid sprayades in i sovrummet ett par timmar innan det var att gå och lägga sig. Alltid när man vaknade på morgonen hörde man lite skrammen ner från köket där våra mormor beredde frukost till oss alla. Hon var alltid uppe först. Efter en stund så hördes det steg i den gamla trätrappan som nu vi visste. Men han var på gång för att se om vi var vakna och om det skulle vara så att vi sov smug på ner igen. När vi var oftast, eller för att inte säga alltid vakna när hon kom upp till oss. För att berätta att frukosten var färdig. Väl nere i köket så stod allting färdigt och vi behövde inte ens bre våra egna mackor. För detta hade hon redan gjort åt oss. Men bara oss de andra fick göra det själva. Den enda tjänst hon någonsin bad oss barnbarn om var att gå ut och plocka smultron som vi skulle ha till efter senare under dagen. Men annars bad hon oss aldrig om någonting. Hon var en sådan av naturen. En helt fantastisk kvinna och mormor, våran Majsan. Tror aldrig jag mött en snällare människa i hela mitt liv. Den här tiden i mitt liv och speciellt min mormor har präglat
mig till den jag är idag och styr mina värderingar. För jag vill göra henne stolt över vad jag blivit och hoppas hon är nöjd. När jag sitter här idag långt senare på den här tiden så undrar jag om allt hade varit annorlunda men inte hon hade funnits i mitt liv. Alla de här glada och fantastiska minnena jag fick tillsammans med henne och förstås min morfar som också var för oss barn och en stor förebild. Jag önskar att alla barn och barn är barn som växer upp idag när de tänker tillbaka på sin barndom kunde känna exakt som jag gör när jag går tillbaka i tiden till min barndom. Jag skulle kunna berätta så mycket mer som jag minns med stor glädje. Jag har så många fantastiska barndomsminnen. Det var säkert inte alltid som livet var på topp, men mina goda minnen har faktiskt raderat ut. Det inte var så bra och det är jag väldigt tacksam för. Så ett råd till er som föräldrar idag måste vara att ta vara på tiden med era barn och skapa goda minnen åt dem. Då blir ni inte bara föräldrar utan också bästa vänner. Ja, jag tycker detta är väldigt fint skrivet, Mikael. Väldigt fint skrivet. Ska vi se här då.